Sommarkväll med Rickard Olsson är igång. Det blir soligt i hela landet. Det är sommarkväll och det är uppehåll här i Göteborg än så länge. Ett uppehåll som vi ska fylla med innehåll. Vi ska prata andlighet, sport och punk. Ja, helt vanliga ämnen en lördagkväll i augusti. Vi ska få träffa min allra första idol. Min favoritförfattare och Sveriges mest framgångsrika förbundskapten och fotbollstränare. Det kommer att bli musik och det kommer att bli magi i absoluta världsklass. Men kvällens första gäst, hon är författare, debattör, kulturskribent, universitetslektor och hon hyllades för sin tv-serie om att vara bipolär i våras. Ge kärlek, för nu är hon här för att prata om Gud, Ann Heberlein! Det där var den korta presentationen av dig. Den första var 4 A4 lång. Vi var tvungna att stryka ner den riktigt ordentligt. Vi skulle inte kunna utöka programmet lite. Så eller du tagit bort en gäst. Ja, det var ju mjukt sagt av dig. Ja, men du gör ju så otroligt mycket. Allt det jag räknade upp, mycket mer. Plus att du är mamma till 3 barn. Ja. Hur hinner du med allt? Det bara är så det är. Ja. Mina barn är rätt stora. Mina pojkar har flyttat hemifrån. Så jag har en dotter hemma. Men är du väldigt disciplinerad eller? Nej, jag är inte så disciplinerad, men jag är ganska snabb. Men får du någon semester eller jobbar du jämt? Faktum är att den här sommaren har jag varit ledig och nu har jag varit ledig så länge så jag blev lite nervös av att jag varit ledig och tänkte att nu måste jag komma igång här igen. Ja, men då är väl det här ett bra tillfälle att komma igång, absolut. Aktivera synapserna lite grann. Det är ju en fruktansvärt tråkig sommar värdemässigt. Ja. Är det Guds fel? Nej, det tror jag inte. Jag tror inte vi ska lägga det också på Gud. Det är så många klagomål på Gud ändå. Så just vädret kanske vi ska lägga någon annanstans. Men alla klagomål kan ju gott Gud ha. Anledningen till att jag frågar, det är för att du har skrivit en bok där du samtalar med Gud. Och du pratar om teodicéproblemet. Det är faktum att Gud är god, allomfattande. Och ändå är det så mycket elände och ondska på jorden. Vad är din förklaring och slutsats på teodicéproblemet? Ja, alltså den här boken är uppbyggd så för att först får då jag, Ann Heberlein, bre ut mig väldigt mycket och komma med alla mina klagomål om allt möjligt från det lilla till det stora då. Från privata problem till just teodicéproblemet. Och sen låter jag faktiskt Gud svara. Och då säger Gud så här att jag är ju inte allsmäktig. Jag gav ju er makt också. Men ni förvaltar den makten väldigt, väldigt dåligt. Varför är ni inte snälla mot varandra? Varför tar ni inte hand om varandra? Varför förstår ni inte att ni är syskon? Ni har ju alla samma ursprung, det vill säga mig, Gud. Och därför så borde ni faktiskt ta vara på varandra bättre. Men kan inte Gud göra någonting åt det då? Alltså den gudsbild som jag målar upp, där är inte Gud allsmäktig. Den meningen att Gud kan styra och ställa över allt. Utan Gud är ursprunget. Och Gud finns med oss och lyssnar, men har inte makt att ställa allting till rätta längre. Men, och det är väl en av de första frågorna man som troende måste ta ställning till. Alltså, vad är jag beredd att kompromissa med? Guds godhet eller allmakt? Man kan ju tänka sig en Gud som är elakt, men allsmäktig. Det är ju också en lösning naturligtvis. Men du har en icke helt oproblematisk relation till Gud. Det får man säga. Eller hur? Och oftast när du behöver Gud som mest så finns han inte där. När du ropar och mår dåligt och krisar och inte minst i våldtäkt som du var med om som ung också, då fanns han inte där alls. Varför tror du ändå på Gud? Det är en svår fråga att svara på, eller kanske lätt. Jag har inte några goda skäl till det, måste jag erkänna. Utan det är mer en övertygelse som jag bär på. Men har du sett något tecken på att Gud finns? Ja, då och då så erfar jag en stark känsla av Guds närvaro. Men jag har aldrig fått se något ljussken eller sådär. Aldrig hört någon röst utan att eventuellt tro att jag var psykotisk eller drogad. Ja. Men boken heter ju Gud. Om vi ska talas vid så måste jag vara helt ärlig. Och den är skriven som ett ganska anklagande brev ju. Ja. Vad vi inne på. Varför valde du den formen? Alltså först vill jag kalla boken för Anns bok. Och då sa min förläggare, men ingen kommer förstå vad du menar. För jag menar naturligtvis som någon slags pandang till Jobs bok. Alltså en bok i Gamla testamentet. Det skulle inte folk ha förstått. Nej, man har trott att det bara handlar om mig som allt annat jag gör. Ja, du vill ju utöka programtiden och ta bort en gäst. Allt handlar bara om mig och lite om Gud. För att få med ditt CV.
Nej, men alltså det är ju skrivet lite med Jobs bok som förebild. Mm. Alltså Jobb, han är ju väldigt upprätt och klagar. Varför sina kurserna? Varför tar vattnet slut? Varför är alla dumma mot mig? Mm. Och lite sådär tyckte jag när jag läste korrekturet att jag är väldigt gnällig och självömkande faktiskt. Ja, det är du faktiskt. Det måste man hålla med. Men jag tänkte att nu ska detta vara på riktigt och jag ska vara ärlig, så jag tar fram också de fula och små känslorna. Mm. Och sen så då så att det fanns ett svar. Men det svaret, tyvärr är det inte så att Gud har sagt till mig att så här är han tänker att du ska skriva. Utan det där är ju naturligtvis en gudsbild som har sitt ursprung i väldigt mycket teologi jag har läst. Feministisk teologi framförallt. Du är ju teologilektor kan man säga också. Så du har ju lite teckning för det du skriver. Så det här är liksom ändå en litterär genre kan man säga, formen som sådan. Men apropå feministisk teologi då, när jag läste boken så slogs jag av att du tycker att redan i skapelseberättelsen så är det riggat för mannens fördel alltså. Ja, mannen skapades ju först och sen skapades kvinnan ur mannens revben då enligt skapelseberättelsen. Vilket gör att kvinnan egentligen bara är någon slags utväxt av mannen kan man säga. Kvinnan skapades också för att mannen inte skulle vara så ensam. Ja, och det där har vi ju sett många exempel. Män har väldigt svårt att vara ensamma. Det är ju också nedlagt i skapelseordningen. När en man skiljer sig så tar det inte mer än 3 månader innan han gifter om sig. Men när vi kvinnor, vi väntar lite. Vi vet inte vad du pratar om och så vidare. Så detta fanns redan från början. Att mannen kan inte vara ensam så vi skapar en kvinna till honom. Nej, men alltså min kritik då mot Gud är att jag tycker att det hade räckt med ett kön. Mm. Det hade väl varit bra. Så hade vi sluppit sortera så väldigt mycket. Men då tycker Gud att ja, men jag tänkte att det skulle vara lite roligt med lite omväxling. Och då såg vi hur det blev med det, hur roligt det var. Ja. Men, men vad är, alltså, jag har alltid tänkt med en skäggig gubbe i himlen. Liksom. Men är det en man? Eller, jag har hört dig kalla Gud för hon. Mm. Ja, alltså jag ber ju Gud definiera sig, för jag är ju rätt förbannad. Så, men vem är du egentligen? Nu får du faktiskt komma och beskriva dig själv med 3 ord, säger jag till Gud. Och då beskriver Gud sig som Gud, moder, vanmäktig. Och egentligen så är ju Gud rätt så lik mig. Nu är vi tillbaka till det självupptagna här igen. Alltså Gud är en ensamstående mamma helt enkelt. Hon har väldigt många barn att ta hand om. Många säger att världen skulle vara mycket bättre utan religioner. Och du tror på Gud. Vad säger du till dem? Ja, alltså jag tror ju på Gud och inte på religion. Och religion är ju en ideologi som alla andra ideologier. Va? Och ideologier handlar ju väldigt mycket också om människors strävan efter makt. Mm. En ideologi kan man ju använda till både gott och ont naturligtvis. Så självklart är religioner också problematiska. Det är de. Ja. I sanning. Ja. Sitt kvar, Ann. Vi ska få träffa en gudabenådad göteborgare. Nämligen José González, gitarrist och sångare. Äntligen! Ja, Vi har ju pratat om Guds närvaro här. Men din närvaro, det är inte så ofta man ser dig på tv. Man hör talas om dig, man lyssnar på dig. Men man ser dig sällan i verkligheten på tv, menar jag då. Alltså. Ja, precis. Göteborgare ser mig hela tiden, tror jag. Men världen är stor, så jag turnerar väldigt mycket. Jag gör jättemycket intervjuer, men det är sant. Jag har inte varit så mycket i svensk media och... Nej, men det känns skönt att veta att du finns till i alla fall. Ett livstecken. Men du finns ju nästan överallt också. Du dyker upp här och där. Det är amerikanska tv-serier, det är amerikanska filmer. Det görs dokumentärer om dig. Och du är med i ett av världens mest populära dataspel också. Ja. Är det någon slags medveten strategi att hitta ny publik det där, eller? Nej, det är alltså... Jag släppte min första skiva 2003. Och han med liksom... Kom med in i mediespelet när liksom, internet blev som störst, så att det. Säga. Ja, det är störst nu, men alltså, med YouTube och med tv-spel, med tv-serier. Så att, jag har nått mycket folk via dem, men det har inte varit medvetet från min sida, utan från mitt team. Det är de som har hittat dig, helt enkelt. Ja, du, en grej bara, redaktionen, jag har fått, de sa så här, ta inte upp det här. Nej. Men jag kan inte låta bli, jag är så intresserad av ämnet. Ja. Du var ju herpesforskare innan du drog igång med musiken. Jag har inget emot att prata om det. Så jag var på Göteborgs universitet och tog magisterexamen i molekylärbiologi. Mm-hmm. Och började sen forska på herpesvirusets DNA-kopiering. Så men har du släppt herpesen helt, eller? Ja då, jag har inget kvar. Man blir aldrig av med det, eller? Nog, de flesta av oss här har det antagligen latent. Mm. Men jag har släppt forskningen helt. Saknar du herpes? Jag saknar kanske inte labbet så mycket, men jag gillade verkligen forskningen och hela den miljön av lärande och frågande. Mm. Men du är ju också, och det är därför vi har satt ihop det här, du är ju också aktiv ateist. Och din skiva, förra skivan var inspirerad av Richard Dawkins, en av världens mest kända ateister. Och så. Ja. När du hör om Ans brottandes med Gud här, vad tänker du då?
Jag tänker att, att tron behövs av olika anledningar. Och en av dem är väl den här förståelsen av människan som djur då, tänker jag då. Och även de flesta människorna idag tänker vi på oss som djur. Och då, men det är ju bara en del av behovet av att tro. Så en annan som är väldigt viktig är ju liksom hur man kan handskas med vårt självmedvetande. Och där kommer ju allt från meditation till hur vi pratar med varandra. Och där behövs ju Gud för många människor. Så att, men inte för dig då? Nej, eller det är svårt så att säga för mig att... jag tror ju på att... vi pratar om Gud nu, men det finns ju väldigt många olika slags gudar som folk har hittat på. Det kan man välja själv lite grann. Man kan hitta på vad man vill, och det är som är problemet då. Ja. Vad känner du om folk som går genom livet utan gudstro? Alltså jag tror att det är väldigt viktigt att hitta någonting att tro på. Och det kan vara Gud, det kan vara en fotbollsklubb, det kan vara en filosofisk riktning, det kan vara vad som helst egentligen. Men jag tror att det är oerhört viktigt för vår känsla av mening. Och att uppleva mening i livet är kanske det allra viktigaste. Mm. Att det faktiskt finns något som är meningsfullt. Och det behöver ju naturligtvis inte vara Gud eller en religiös ideologi. Utan det kan ju vara någonting som faktiskt är så viktigt för en. Man kan ju betrakta livet som ett mysterium även om man inte tror på Gud, så att säga. För det är det ju. Och det tänker jag med din forskning där, att det är också en form av mysterium. Alltså, ja, alltså, det kommer vi alla få leva med liksom, alla mysterier. Och en utav dem är ju... vår existens och vår förmåga till att förstå oss själva. Liksom. Och ett annat mysterium är ju faktiskt herpes. Ja. Om man ska ta upp det till. Men du ska spela en låt för oss som heter Open Book. Ja. Handlar inte om Bibeln, antar jag. Vad handlar den om? Ja, den är... Jag skrev den med tanke på så här relationsproblematiken. Både kring när man blir lämnad eller när man lämnar någon. Och det kan ju antingen vara kärlek eller död. Liksom. Så att det... Och i de lägena blir man lätt andlig. Ja, och ta till rim. Ann Heberlein och José González, tack så hemskt mycket för att ni kom. Ja, tack. Det är extra stort att ha gäster från min gamla hemstad Gävle. Den här killen har jag följt i 35 år. Välkommen, Thomas Di Leva! Hej! Vi kramar så. Ja. Hepp på dig, hörde. Hej då. Du, läger då? Jo, det är bra det. Härligt att höra det. Du, folk känner inte igen dig utan kaftan längre. Vad har hänt? Jag vet inte. Har du ingen aning? Jag vaknade upp så här bara. Är det så? Ja. Du, vi pratade ju om teodicé-problemet här alldeles nyss. Ja. Vad tänker du kring det? Kring? Att det finns så mycket ondska i världen fast Gud sägs vara god. Det gudomliga är väl allting. Det gudomliga är väl kärlek och sanning och drömmar och livets energi. Men sen vad vi gör med det. Vi kan ju använda det till något bra eller till något dåligt. Och just nu på planeten Jorden så tycker jag inte att vi gör en speciellt bra match. Nej. Men alla som tittar på det här och alla som är här och du och jag, vi får skärpa till oss lite grann helt enkelt. Ja, vi måste alla skärpa oss lite. Du, Göteborg är vi nu. Ja. Visst var det här du fick dina första riktiga fans? Ja, jag kommer ihåg att jag turnerade och i början av 80-talet började turnera med mina första album jag hade skrivit. Och det var ofta bara 8 betalande och de kastade sten på mig. Ja, det var tufft, jag kommer ihåg det. Ja. Herregud. Men när jag kom till Göteborg och spelade på någon rockklubb här i Göteborg, då var det alltid fullsatt. Och det var extra nummer på extra nummer. Så det kändes som att... Här fick jag leva. Här fick jag andas en stund. Det är fint ju. Kan ni slicka i er alla göteborgare som sitter här tack. Nu? Och alla heter Johnny också, var det inte så? Eller Glenn. Glenn, ja. Men du, jag har ju följt dig ännu längre, ända sedan Pilly Snorks EP 1980. Och så här. Då var du mer punkare och sådär. Ja. Personligen kan jag sakna punkens attityd, den här självklara känslan för rättvisa och ganska respektlös rättvisa på något vis. Vad känner du?
Jag känner att det jag kanske saknar med från punken när både du och jag var tonåringar, det är att allting var möjligt. Att om man ville bilda ett rockband så gjorde man det, och 1, 2, 3 så var man ute och turnera i hela bygden där man bodde och spelade på fritidsgårdar och överallt. Och man var bara 14-15 år och man var redan ute och turnera och man gjorde skivor och alla gjorde det då. Och man fick se ut hur man ville också. Sen blev alla punkare så nästan likadana ut. Men då fick man faktiskt se ut hur man ville. Var det punken som gjorde att du började experimentera med klädstilar och sådär, eller? Ja, det var nog punken och en artist som var väldigt berömd när jag var ung som hette David Bowie. Ja. Som jag lyssnar otroligt mycket på. Jag tror att han är hyfsat känd fortfarande. Kanske. Det var punken och David Bowie som... Vi kan ta och titta på hur du har sett ut genom åren. Oj då. Oj då. Vi sa ju det innan här, det är väl bara du och Tåström som kommer ur den där gamla punktraditionen nästan, mer eller mindre. Ja, jag tänkte faktiskt på det här om dagen, att ur den här punktraditionen som var i slutet av 70-talet och som skapade många unga rebeller, så är det faktiskt bara jag och Tåström kvar, tror jag. Som fortfarande gör skivor och turnerar. Ja, det lät som fortfarande lever. Ja, det är bara vi som lever. Men, det här så illa är det inte. Men jag tänker på den här olika stilarna som du har haft genom åren. Sådär. Finns det något tillfälle där du känner sådär, men det där kanske var lite over the top, att du ångrar något sådär? Nej, jag tycker det har varit roligt allting. Även när man känner att man har gjort någonting som känner att det här var inte speciellt lyckat. Mm. Så känner man också att det... Ja, det var inte så det är också en lek. Livet är ju en lek, och vi glömmer ofta det när vi ska bli vuxna, att allt ska vara så här. Visst, det är allvarligt på liv och död, men det måste också, speciellt när man håller på med musik och artisteri, måste det också få vara kreativt på lek. Det måste få vara kul. Men det är en sak om det är på lek för dig, men du, jag vet att du har klätt ut med musiker också. Jag vet en traumatiserad trummis som fick vara jordgubbe en gång. Ja. Han medicinerar fortfarande för det. Ja. Ja, konsten och lidandet. Ja. Han får skylla sig själv kanske. Men vi var ju inne på stenkastningen lite så här. Du hade det ju väldigt tufft. Du hade det också väldigt tufft i Gävle. Det var mycket slagsmål och stryk. Mm. Och sen raggarna som kastade sten och så där. Kände du aldrig någon gång att, vad håller jag på med? Ska jag inte bli lite mer normal? Jo, jag försökte börja på komvux. Men då blev jag sjuk. Så då tänkte jag att jag... Det är nog ändå musik jag ska hålla på med. Blev sjuk på? Blev förkyld? Nej, jag fick allvarliga... Alltså jag fick gå till doktorn. Jag fick liksom halsinflammationer och inflammation i hela kroppen. Och din diagnos var då så att det är komvux doktorn sa att det var en psykosomatisk sjukdom. Att jag måste tänka, är det någonting som gör att jag inte är lycklig? Vad är det du... Liksom, har det hänt något traumatiskt? Och då tänkte jag, det måste vara komvux. Men, men inget ont om komvux. Men händer det här annars när du gör så att säga, vanliga grejer också, normala grejer och sådär? Att du blir sjuk? Ja, om jag inte följer mitt hjärta och min kreativitet och med det jag skriver och sådär. Så brukar det aldrig liksom ens bli färdigt. Men nu är jag så pass gammal så nu har jag lärt mig att liksom... Jag skriver det jag skriver, jag gör det artisteri jag gör. Och även om jag ser inte ut som någon annan, jag låter inte som någon annan. Mina låtar låter som Thomas Di Levas låtar. Mm. Och det är väl kanske så det måste vara. Och folk har slutat kasta sten också. De har lärt sig och blivit liksom... Är det mer accepterande idag, tycker du, än vad det var då när du slog igenom? Ja, idag så har väl liksom... hatet flyttat ut mycket på nätet istället. Mm. Men att samtidigt så... Det kanske är bra, för jag menar... Någonstans så... Det gör ju ondare att få en sten på sig än att någon säger någonting elakt.
på internet. Just det. Ja, tänker du på något särskilt eller? Nej, men jag tänker alla offentliga personer är ganska utsatta idag. Det spelar ingen roll om du läser om dig själv också kanske. Men du känner att någon inte gillar dig också. Så. Nej, tror jag. Alla älskar dig. Men du är ganska härdad genom åren också, är inte det? Ja, man blir lite luttad, för det har inte med mig att göra. Nej. För de känner ju inte mig, utan det är ju, har ju mer med deras liksom rädslor och vad de har fått för sig eller vad de... Alltså, jag, inte med, jag försöker bara gå upp varje dag, försöker göra någonting positivt, försöker liksom göra så att det blir en fin dag, att, liksom, att det ska finnas lite kärlek ändå. Försöka, ska man göra. Ja, man måste försöka. Varje dag. Du ska försöka med en låt här senare som heter Superhjältar också. Ja. Som har premiär i september egentligen, men du ska lida den här. Jag tänkte vi öppnar dörren och släpper ut den. Ja, det blir skitspännande. Tack så hemskt mycket, Thomas. Du får komma tillbaka lite. Ja, tack. För en stund sedan satt han här i soffan och pratade om Gud. Nu ska han förgylla våra hjärtan med himmelska toner. Här är José González. I feel just like an open book, exposing myself in this neighborhood, talking to people as if I knew them well, thinking that everyone has gone through different kinds of hell. Lately I found myself in doubt, asking myself what it's all about. What am I doing here? What's this leading to? What's the point of all without you? Well, I've got promises to keep, like a kind of each time I fall. Every now and then in dreams, by the river neath her tree, leaves in yellow, red and brown, I hear you whisper in my ear. Your love belongs to everyone. I feel just like an open book, a couple of words was all it took. In front of a bright white canvas, staring vacantly, now free, against my will, a drifting vessel in the storm, pushed around from shore to shore. I know there's so much left to see, I know I've so much left to give, but the memories remain, yet the scars don't feel the same, filling pages one by one in the warmth of other suns. Herregud, vad bra, José González. Om nu Gud skulle vilja ha hjälp med lite mirakel eller andra tricks, så skulle han säkert ha god hjälp av nästa gäst, Jakob Schenström. Välkommen hit. Tack så mycket. Tack, tack. Tack. Vågar man ta det i hand? Ja, handen sitter kvar. Precis, inga klockor eller sånt. Nej, inte faktiskt. Jakob har nämligen nyss kommit hem från trolleri-VM i Italien. Kom femma där. Du är nordisk mästare. Men man undrar lite grann, hur tävlar man i trolleri? Och vem kan man lita på i en sån tävling? Ja, precis. Alltså, det består ju av en jury då, som man ska försöka lura. Så ska man göra ett nummer mellan 5 och 10 minuter. Så att jag gjorde en variant på det här klassiska bägarspelet där man ska försöka hålla koll på var bollen är. Men istället för 3 bägar så körde jag med 2 bägar, varav det ena var ett glas. Så det var ju lite svårare för mig att lura juryn. Är du nöjd med 5:e platsen? Alltså både och. Jag var lite besviken precis efteråt. För att det, liksom, det var bara några poäng som skilde upp till de som var först. Så att, det hade alltid varit kul att stå på pallen. Men så här i efterhand så är jag nöjd. Jag fick bra respons av alla trollkarlar och... Bra. Poäng, så. Ja. Du, när du var 15 så var din lilla syster din hårdaste kritiker och publik. Ja, just det. Ja, precis. Ja. Jag hittade en bok på biblioteket som jag började trolla, och sen så gick jag hem och så tränade jag för min syster. Hon tittade bara på mina händer. Ja. Så att jag hade liksom ingen chans. Men du har den där, du har den där. Och sen blev jag arg, så gick jag in på mitt rum och tränade med. Men det var nog en ganska bra skola, för att jag var envis. Ja, men det är väl bra att ha en kritisk mentor och sådär, även om det är en lilla syster som inte kan någonting om trolleri. Ja, men det tror jag. Ja. Det tror jag. Det hjälpte mig att bli bättre liksom. Ja. Men när du uppträder då, vilka är lättast att lura? Är det barn eller vuxna? Det är vuxna faktiskt.
Ja, det är så. Ja, men barn är rätt svårlurade. Vuxna är ganska bra. De liksom, ja, men de tittar som de ska liksom. Mm. Men barn, de har inte riktigt lärt sig det. De kan titta på helt andra ställen. Och så säger de gärna hur det går till också. Så att, jaha, han håller bakom ryggen och ja, precis. Så nu med så trollar jag mest för vuxna. Så barnkalas, det är värsta stället att uppträda på? Ja, precis. Men jag trollade mycket för barnkalas när jag var mindre. Men det var en bra skola. Du ska göra något trick för oss här också. Ja, absolut. Så det här är slutet av det här tricket. Ja. Du vet att jag avskyr trolleri just på grund av att jag blir så förbannad och provocerad. Ja, men det är bra. Det låter bra. Så Rickard, om jag kommer i närheten av den så får du säga till. Mm. Så det finns 52 kort. Om du bara säger ett kort, vilket som helst. Nummer 3. Ja, men alltså spara och hjärta. Jag tar hjärteknäckt. Hjärteknäckt? Mm. Okej, okay, och den ligger inte överst? Nej. Du spottar dit den. Så att du får skriva ditt namn på den. Så att ingen fara, Rickard. Det här kommer jag göra ett par gånger så du får en chans att avslöja mig. Så att Rickard, vi tar ditt kort. Mm. Tillbaka till toppen igen. Vi gör det saktare. Hur fan gjorde du det? Jag måste få svära dig. Förlåt mamma, men i helvete gick lite, det där lite till. Lite saktare. Kolla här. Vill du se den igen? Nej. Faktiskt är det så. Om man tittar tillräckligt noga så kan man faktiskt se när den kommer upp till toppen. Kolla här. Men du gör ju något trick. Eller hur? Det är något trick, ja. Men kolla, om du ser att den ligger där. Ja. Men det är ju... Då kan den inte ligga överst, eller hur? Men så fort man stoppar in kortet. Så. Inte än, så menar du på annat. Inte än. Här. Den åker upp där. Precis, där kommer den. Men hur kan den... Åh, genom kortleken! Vi kan till och med göra det med framsidan uppåt. Och med en hand så kommer den komma upp till toppen. En hand. Nej, men det är ju... Okej, sista gången. Så om du håller ut din hand. Jag menar inte, jag suckar inte för att du är dålig. Jag suckar för att men det låter bra. Jag blir tokig för att jag fattar inte hur du gör. Okej, sista gången. Ut med handen. Ja. Och så andra handen på knäckten. Mm. Och så trycker du till. Och nu är kortet borta. Nej, jag har det här. Nej, nu är det borta. Kolla. Ja, vem? Andra sidan. Men, den är inte helt borta. Du faktiskt dit knäckten. Precis. Och nu är knäckten... Här, för att... inuti sluta det här nu. Kortet. Sluta! Asken så har vi ett kort. Är det min autograf där? Med ditt namn på. Blir det souvenir till det också? Varsågod. Det är väldigt knäckande. Eller hur? För dig, ja, men inte för mig. Ja, men det är precis. Ja. Fruktansvärt. Ja, jag vet inte hur jag ska gå vidare med resten av programmet, måste jag säga. Ja, men du får ju en chans till lite senare. Ja, så. Du kommer tillbaka lite senare. Gör det, vet jag. Jakob Skenström. Säkert kan ni ge en applåd, vet jag. Det behöver jag. Min nästa gäst, hon har också gjort en nästan magisk karriär. Hon är den skarpa samhällsdebattören som fick för sig att skriva en kärleksroman. Och det blev en osannolik succé. Välkomna min favoritpenna, Lena Andersson. Hörde du vad det var för låt? Kom igen Lena. Håkan Hellström. En nationalhymn här i Göteborg. Det, man kan säga att du kom igen lite grann också. Du hade ett ganska knackigt författarskap. Och någon bok sa du också om att jag visste inte ens om att den kom ut nästan. Jo, jag visste, men jag var den enda som visste. Jag betraktade det inte så. Jag skrev på och sådär. Men det lossnade inte riktigt. Det var, jag var i en genre som var ganska smal. Om man säger så. Absurdism. När jag sa knackigt för mig naturligtvis kommersiellt då, inte rent formuleringsmässigt. Och så skrev du egenmäktig förfarande om Ester Nilssons kärleksbekymmer. Mm. Och så blev det nästan surrealistisk succé. Ja. Var du förvånad själv eller? Ja, mycket. Mm. Är du fortfarande förvånad? Ja, faktiskt. Hela tiden. Jag brukar stryka under bra formuleringar med en överstrykningspenna. Jag tror inte jag har strykit under så många meningar i någon bok någonsin faktiskt. Det är enormt knivskarpa formuleringar i egenmäktigt förfarande. Vad tror du själv är orsaken till att den har tagit sig emot så fruktansvärt bra?
Ja, det där har jag hört ibland faktiskt. Att många har strukit under mycket och att det är aforistiskt och sådär i egenmäktig förfarande framförallt. Och det berodde lite grann på att jag bestämde mig den här gången när jag skrev egenmäktig förfarande att nu tänker jag skriva precis det jag känner till om det här ämnet. Jag har gjort mycket research. Och om man säger så. Empiriska studier har bedrivits. Precis. Ja. Och jag har ägnat mig mycket åt att fundera på de här frågorna. Pratat med min egen väninnekör många år om olika saker. Fram och tillbaks tänkte att det här är ju intressanta saker vi pratar om. Varför ska kärlek inte är intressant. Mycket intressant. Ja. Varför ska jag inte skriva ner precis exakt det jag känner till? Och boken har sålt i 17 länder, lysande recensioner i England, lanseras i USA och så här. Har det påverkat ditt fortsatta författande, all den här uppmärksamheten kring boken? Det är svårt att veta. Jag tycker ändå att det inte spelar så stor roll. Jag betraktar detta som en parentes. Är det väldigt tråkigt? Du har en kanonsuccé världen över, jättekul, alla jublar men och liksom går ner på knä och så bara, är det en parentes? Ja, men det är det. Därför att det är lika svårt varje gång. Och när man börjar skriva en bok så är man sämre än vad man var nyss. För då var man i slutet av förra boken. Och då är man bättre än i början på en ny bok. Alltså det är bättre på slutet än i början. Förstås. Ja, jag förstår. Jag förstår. Så att det är ganska nedslående att påbörja något nytt. Och det är så jobbigt. Och det är så svårt. Och det är så mycket motstånd att skriva. Så att man vet aldrig om man kommer göra det något mer. Nej, det måste du göra. Jo, det måste skriver jag ju. Men just den man där vet boken. Inte om det blir något. Alltså, det är en ny. Man kan säga att framgångarna skriver inte nästa bok. Nej, men det är väl så man kan säga. Man kan inte ställa fram skridskorna. Man måste spela matchen helt enkelt. Ja. Hur går det då med nästa bok? Jag har påbörjat lite grann någonting. Skriver lite varje dag med betoning på lite. Vi kan ju höra dig i P1 nu, allvarligt talat. Svara på lyssnarnas frågor. Men du har slutat som kolumnist, va? Eller? Jag saknar dig i spalterna. Jo, men jag var helt utmattad där i våras efter 2 års resande och samtidigt skriva kolumner oavbrutet. Så att jag har tagit en paus i alla fall. Ja, men vad gör du med alla åsikter då? Ja, det är det som är problemet. Jag tycker det har varit fler ämnen än någonsin den här sommaren att ta sig an. Ja. Så har inte jag gjort det då. Drabbar det här familjen eller vad vet du? Ja, det drabbar min nära omgivning. Ja. Min sambo står inte ut. Han säger att jag måste börja skriva igen. Han sitter här. Håller du med? Ja, hon måste börja skriva igen. Jag är ingen polemiker, utan jag är snarare någon slags ingenjör som har hamnat på fel ställe i språkets värld. Så att lägga till rätta och säga, ja, men om man menar så, då blir det så. Och säger man så blir det så. Man kan tycka båda, men man får hålla koll på vad som blir vad då. Men även om du försöker nyansera och inte gå i polemik kanske, så blir det ett väldigt liv. Du får mycket kritik och sådär. Är det skönt att slippa det nu? Det var väl det som kanske blev lite jobbigt till slut faktiskt. Att varje krönika genererade ganska mycket kritik och andra texter. Och så här. Så måste man svara på dem. Då kan man bli sittande där en vecka med att hålla på och svara folk. Det har man inte tid med. Men jag saknar dig i samhällsdebatten. Blir det fler kärleksromaner eller återvänder du till samhällsdebatten? I och för sig, den kan man ju vara i även när man skriver böcker. Ja. Så den har jag väl inte tänkt lämna överhuvudtaget. Jag kommer nog att återvända på något sätt, även i kolumnform. Men kärleksromaner, jag hade nog tänkt att det skulle vara de här två. Mm. Men jag kan inte tala för evigheten. Så att säga. Nej. Du fick ju frågan här för en tid sedan om vem du skulle vilja intervjua. Och ditt svar var lite oväntat, Lars Lagerbäck. Ja, just det. Vad är det som gör att du är så fascinerad av Lars Lagerbäck? Jag tänker att han har en idé om livet som jag tror genomsyrar hans, hans förbundskaptseneri. Ja. Då, som är en icke-romantisk idé om... Alltså det är sakligt, det är inte narcissistiskt, det är osentimentalt. Han disponerar sina resurser efter vad det ska bli för resultat och inte efter någon dröm om att det borde vara Brasilien som spelar här. Eller något. Det låter lite som att ni har ungefär samma världsbild. Ja, det tror jag. Ja. Och så är han kärv också. Jag tror det passar på Island väldigt. Otroligt insmickrande person. Ja, men vi måste ju ta in Karl. Du måste ju få träffa honom. Lars Lagerbäck, kom hit, vet jag. Lars. Ska jag sitta här? Ja, du får sitta. Ja. Det är mest naturligt att du sitter där. Hur känns det att stå här och höra det här från Lena? Ja, det var så glasögonen bara imma igen. Men jag ska säga grattis också till alla framgångar med Island. Tack. Kan bli det första slutspelet i EM någonsin för Island.
Och vissa pratar... Du är årets man på Island också, 2013. Ja, de säger det. Och vissa säger att du kan bli president på Island. Ja. Det är ju ganska lätt att avfärda det eftersom jag inte har det passet. Men jag kan ju försöka och se om jag kan få medborgarskap. Nej, det är klart det, du kan få det. Det är någon av dina kollegor. Det har varit en mediegrej, tror jag, någon sa det. Och... Du spelar ner det. Ja, nej, men det är ju roligt att folk tycker om vad man gör. Det måste jag erkänna. Men det är ju så att du är otroligt populär. Du kan ju knappt gå på gatorna i Reykjavik. Jag kan ta och titta på hur populär Lars Lagerbäck är på Island. Jag älskar katten! Nej, det får du inte. Du tar dig, du tar mig fram, okej? Okej, okej. Jag älskar katten min. Okej, från Island. Ja, från Island. Hur mycket kan du pröjsa honom? Fick du någonsin så där mycket kärlek som förbundskapten för svenska landslaget? Ja, det vet jag inte, men det har varit väl inte omkramat på det sättet så många gånger, vad jag kommer ihåg i alla fall. Men man börjar glömma mycket. Vet du. Mm. Men du var ju framgångsrik. Du tog oss till, som Lena sa, 5 slutspel. Vad var det som gjorde att du var så framgångsrik, ska jag säga? Ja, det är såna här klyschor man alltid säger och låter tråkigt. Men för det första så var det ju Tommy Södermöj och Roland Andersson var högt delaktiga. Det är ju inte en one man show det här, utan det är ett helt team bakom. Men jag har nog haft en väldigt tur i livet, tror jag, och hamna på rätt ställe vid rätt tidpunkt och träffa rätt personer. Jag brukar säga det, så att jag känner mig väldigt privilegierad. Men det känns som det är först nu som du blir riktigt populär. Ja, det är många som har frågat det där, liksom, om du menar här hemma i Sverige. Men jag brukar säga det som är lumpen. Man kommer ihåg det roliga, va? Så de har väl glömt det som var negativt under åren här, ska jag tro. Lena, vad vill du säga? Ja, nej, men jag är intresserad av den här osentimentala. Alltså, jag menar, Erik Hamrén är ju väldigt, han är ju en självutnämnd romantiker. Han kallar sig själv romantiker. Så att, och det är ju, alltså, kontrasten kunde inte vara större. Och det var det man ville ha då efter det här, ditt ledarskap. Och kanske man börjar ångra sig lite nu då, möjligen. Men, alltså man, som folk vill igen så. Den här totalt osentimentala, kärva stilen. Som, där man disponerar resurserna efter det resultat man vill uppnå. Det är så det som är möjligt i det lag man har. Jag tror att du har en idé bakom idén. En idé om livet, om tillvaron. Vad kommer den här kärvheten och den här rationella, antar jag, du letar efter, synen på livet och spelet? Ja, det finns väl två sidor. Jag hoppas jag har lite känslor också. Men om du ser det rent fotbollsmässigt, så tror jag att väldigt många... Det är lite tro, hopp och kärlek, tycker jag, i fotbollen idag. Det har kommit in så mycket pengar. Det har blivit ganska flashigt på många sätt och vis. Och jag menar, du kan ju, jag tror inte tränare idag kanske lika mycket tittar på fakta i fotboll. Jag menar, hur du värderar spelare till exempel. Du kanske känner till, vet du hur många sekunder en spelare har bollen i en match? Nej. Max 45 sekunder, och den består av 90 minuter. Så att du måste titta på vad spelarna gör också väldigt mycket utan boll. Så jag tror att förutom att du måste ha en tydlig idé, va, det tror jag med allt ledarskap, att är du inte tydlig där så... Men sen måste du också värdera spelare på rätt sätt och gärna sätta det i förhållande till motståndarna. Jag menar, ska vi ner nu och möta Holland och tro att vi kan gå ut och vinna på deras villkor, då är jag verkligen romantiker. Men vad kommer den här analyserandet och den här krassa verklighetssynen från? Ja, det är ju, tror jag, det är väldigt mycket tur. Jag har haft de jobb jag haft och de människor jag träffar. Jag började ju på förbundet 90 och jobbade med ungdomslandslag och var ansvarig för tränarutbildning. Det lärde jag mig mycket på. Men samtidigt så fick jag scouta åt Tommy Svensson och Tord Grip, motståndarna, och var liksom tvingad att lämna ifrån mig en hyfsat bra rapport. Va? Och då lärde man väl så och successivt. Och sen har jag träffat en del intressanta människor från stenåldern som lärde mig mycket. Tror du att det är tur att han har blivit så som han är? Nej, jag tror inte det. Den här sakligheten, tror jag, alltså genomsyrar det här spelet. Det som man skriver, att det inte är några ord för mycket eller att man inte har inställt samma meningar eller så. Och själv jag tycker att det här svärmeriet för Brasilien är väldigt tröttsamt varje gång det är VM. Men jag undrar, skulle du kunna tänka dig, skulle det bli bra om du fick hand om Brasilien, tror du? Du, det är en jättebra fråga. Det är, vilken kulturkrock. Jag tror det. Eller hur? Men du vet, jag tror ändå inte att kulturkrocken är större än att åka till Nigeria. Men det gick inte så bra där i och för sig. Men det, så det kanske heller berodde på andra saker. Nej, alltså, du har ju att göra med en annan kultur och lite andra egon. Men precis som man fick göra i Nigeria, du måste anpassa ditt ledarskap, tror jag. Det var ju en helt annan sak att jobba i Nigeria än i Sverige eller Island. Så att, det tror jag också är en viktig bit i ledarskap. Känner du dig mer hemma på Island än?
Nej, men det är lite... Eller än i Sverige kanske? Ja, på ett sätt gör jag det. Men då får du nog prata om Island generellt, inte bara fotbollsmässigt. Men vad som är väldigt starkt på Island är ju, alla killar är ju utomlands och spelar, men som är med i landslaget. Men de har en väldigt känsla för att komma hem. Som det hade svenska spelare också, men här är det ännu mer speciellt tror jag. De är ju medvetna om, de har kanske på ett, jag hittar inget bättre, ett litet lillebrorskomplex kanske. Men det är inte detta ordet, men på ett ungefär. Men sätter du alltid kollektivet i första rummet eller? Är det därför det skulle bli problem med Brasilien kanske? Nej, jag tror inte det. Jag menar, jobbar du med ett fotbollslag så du måste ge utrymme för individen och individens kvaliteter. Utan det svåra är väl att hitta de här olika komponenterna som vi pratar om. Om du skulle gå ut med 11 Zlatan så tror jag inte du skulle vinna så många matcher. Va? Men han är unik i den rollen han har. Va? Så att det handlar mer om att värdera den individuella skickligheten du har och sen välja spelare som kompletterar varandra. Men tittar du på alla lag som har vunnit någonting, inklusive Brasilien, så de har en väldigt tydlig spelidé. Det är väldigt lätt att analysera lag som vinner, men den kan vara väldigt olika beroende på vilka individuella kvaliteter. Ja, svärmeriet kanske handlar mer om mediebilden av det hela. Det tycker jag är väldigt bra infogat. Ja. Apropå Zlatan, som du var inne på, 11 Zlatans... Ja, jag skulle gärna se det ändå faktiskt. Sådär. Men det fanns ju en tid när Zlatan hade problem också i landslaget. Och du skrev en krönika då om att han pyste ut auktoritär gas. Kommer du ihåg det? Ja, jag kommer ihåg att jag noterade att svenska landslaget blev bättre. Ja, både resultatmässigt och så vitt man kunde se när han inte var med. Han var avstängd och skadad kanske någon gång. Och det var ju under lagväxtledningen. Ja, och jag tyckte det var som att de befriades, alltså de vågade göra någonting själva och tittade inte bara efter honom. Och, alltså, jag kan ju känna igen den där känslan att man är lite rädd för någon och så tänker man, jag gör ingenting så gör jag inte fel. Precis, så där kan man ju ha på arbetsplatser också. Ja, verkligen, verkligen. Men kände du igen det också, det som Lena skrev, eller? Kommer du ihåg det? Ja, jag kommer ihåg mycket som skrevs, men... Men alltså det här med om du tar Zlatan eller en unik spelare som han är, alltså utmaningen är ju om en spelare är så bra eller så stark vad du vill, både på och utanför plan, så är det ju en extra utmaning för dig som ledare, därför att du kan aldrig liksom vinna en fotbollsmatch, det är löjligt att säga, det vet ju alla, med en spelare. Så att, jag menar, om du tar Zlatans period under min tid med landslaget, så gick han ju från att vara ganska individualistisk i sitt spel till att mer och mer komma in i ett lagspel. Mm. Så att, men det är utmaningen, va? Att de här som har väldigt starka egen stor skicklighet, det gäller ju liksom att försöka vara lite flexibel. Du kan ju inte liksom be dem att springa från straffområde till straffområde varje anfall och när man ska in i försvar. Jag tänker, du Lena, du var ju också väldigt framgångsrik skidåkare en gång i tiden. Och sen så beslutade du för att byta ut staven mot pennan och sådär. Har du tagit med dig någonting från idrotten in i författandet också? Ja, jag tror det. Jag har svårt att tänka mig vem jag skulle ha varit utan då att ha ägnat mig åt det. Det var så väldigt intensivt och mycket. Men kanske detta att jag är själv oromantisk på det sättet. Att det är bara att sätta sig och skriva. Det som går ut och träna. Alltså borsta tänderna. Det är bara något man gör. Och att hela tiden måste man... Det blir inte bra av sig självt. Eller man måste sitta där och jobba. Och man måste ut och träna. Det känns som att ni båda drivs av mer förnuft än känsla, i alla fall. Ja, saklighet skulle jag nästan kalla det. Någon slags saklighet. Vad säger du, Lars? Är det saklighet? Ja, jag jobbar ju mycket med ordet facts med mina spelare, fakta. Jag får ju prata engelska eftersom jag inte kan isländska. Just det. Jag tror att man ska bygga det väldigt mycket på fakta. Sen i allt ledarskap tror jag det finns en viss mått av känsla också. Men jag tror man ska försöka undvika känslor så mycket som möjligt. Det är då man gör sina misstag. I livet också. Det gjorde Ester också. Verkligen. Det är egenmäktigt förfarande. Ja. Och du har varit med det också. Om jag får vara lite känslosam nu då, kanske inte så förnuftig. Kan inte ni ta över svenska landslaget? Båda två i fotboll. Va? Det blir inte bra om jag ska vara med. Jo, det tror jag. Ja, finns alltid utrymme för bra ledare. Ja. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Tack. Lars har ju upplevt både EM-kval och VM-kval, men jag tror inte han har upplevt ett sånt kvalfyllt VM som jag hamnade på i Övertorneå. En riktig sommarplåga. Var det skönt för dig? Ja.
Rosengar, bilutställning och så mygg-VM. Vem kom på det här? Vårt kommunalråd, Thomas Mörter. För att ni inte fick ta bort myggen? Så ja, vi fick inte bekämpa. Nej. Vi försökte bespruta och sånt och vi fick ett nej då. Ja. Så då tänkte vi att vi vände det till något positivt istället. Det är en rolig grej. Ja, det. Bra idé. Tjena! Tjena! Härligt att krosa. Ja, hörde det. Är det mygg-VM efter det här eller? Ja, det ska vi ta. Och ja. Helt klart ska väl du hänga med på VM. Och vara med och tävla? Ja visst, du ska vara med. Nej, ja, nej, nej, nej. Ja. Absolut inte. Tysk TV kan idag avslöja att Rickard Olsson ska vara med i mygg-VM där det gäller att döda så många myggor som möjligt på 30 minuter. Rickard Olsson, du bist einer der Teilnehmer hier heute bei der WM för Smückenfangen. Wie hast du dich vorbereitet? There were a lot of mosquitoes where I grew up, so I'm quite positive that I've got good chances to win this. Så man fångar myggen här först och sen ska man hälla ner med muggen eller? Du får testa nu först och gång. Testa ta med havet. Ja. Eller så tar du med händerna. Lägg i muggen. Men på ryggen, jag kan inte ta dem på ryggen. Hur går det för dig? Ja, det går lite segt. Ja, hur, jämför. Ja, titta. Jag leder. Jag leder över dig. Första pristagare, då pratar vi 10 000 kronor. Tommy Kyrre, deltagare nummer 5. 217. Sprang du dig svettig och hade svart tröja på dig och naken där nere? Nej, det var inte jag, det var någon annan. Ja, det var någon annan. Jaha, jag tänkte det var du. Nej, det var inte jag. Men du skulle ha gjort så. Ja, det skulle jag ha gjort. Ja. Ja, det kan jag säga. Mygg-VM suger. Nu är det dags för trolleri här, Jakob Schenström. Du är, han kom in femma i trolleri-VM. Lena, vad tycker du om trolleri? Inte så bra. Nej. Nej, förnuftiga människor gillar inte trolleri. Lars? Jag blir mest irriterad. Vi har försökt någon gång tidigare att försöka avslöja sådana här knep och har aldrig lyckats. Det irriterar mig. Du tror ju på Gud. Vad är din relation till trolleri? Nej, jag tror på all magi. Jag omfamnar allt. Ja, det är så. Jag är bara känsla, inget förnuft alls. Är det så? Nej, jag har ju också doktorsexamen. Ja, då kan man inte bara gå på känsla. Nej, inte hela tiden. Säger jag till mina studenter. Jag är inte intresserad av vad ni känner. Jag vill ha goda argument. Och jag blir ju provocerad, va? Det behöver inte bli. Speciellt förnuftigt. Vad ska du göra nu? Okej, det blir en grej med 4 stycken mynt. Ja. Det här är sådana här gamla silverdollar. Härligt. Så att, varsågod och kolla. Härligt. Och Rickard, om du håller ut dina händer så här. Ja. Perfekt. Ganska tunga. Det är riktiga grejer. Mm. Solida. Så att, vi börjar med myntet här. Bort dit. Och trollstaven. Så du han gjorde, Lena? Ingen fara, du får en chans till. Myntet här. Det är väldigt skickligt. Bort dit. Och det är lättare att lura förnuftiga människor, säger han också. Och trollstaven. Då törs man inte erkänna att man genomskådar. Alltså nu tänker jag en del, det måste ju komma genom armen. Så att, Lena, om du tar och håller runt min handled. Så tredje myntet. Så nu. Nej. Och sista myntet, lite annorlunda, som du håller ut ena handen med mynten i. Jag. Så. Så att 1, 2, 3. 4. Hur många mynt håller jag? Inget. Och hur många mynt håller du? 4. Om du lägger andra handen på. Sista myntet. Men du tog ju ut det. Det är det som är trolleriet, ja. Det är som är magin. Det går inte att förklara. Du gillar det här. Du måste tro. Ja. Ja, lyssna på henne. Hon verkar klok. Nej, Jesus tyckte inte om trolleriet. Nej, det gör jag inte. Absolut. Jesus, men jag gör det. Jag tycker det är underhållande. Herregud. Hörrni, tack så hemskt mycket. Det var jättekul att ha er med. Tack allihopa. Så mycket. Bra jobbat, Jakob. Tack så mycket. Tack.